Hej! Välkommen till gudstjänst i Immanuelskyrkan i Malmö. Jag heter Hedje och jag är del av den här församlingen. Idag är 14 februari och det är alla hjärtans dag. Så grattis på oss alla. Vad fint att vi kan fira tillsammans på alla hjärtans dag. Låt oss be. Gud, vi längtar efter att motta dig. Vi längtar efter att sjunga till dig. Vi längtar efter att höra dig genom Kim, predikan idag. Vi välkomnar dig. Amen. Mig, nu leder mig, jag vilar dig. Evigt.
För jag vet vem som bor i mig. Större är du, Gud, än allting som omger mig. Falla ner
Tjena, tjena! Jag heter Tom och jag är världens bästa Tom, brukar jag säga. Åtminstone tror jag att Gud tycker att jag är världsbäst. Men han tycker väl att alla är världsbäst. Men, jag är just nu svettig, för jag är på missionsresa. Jag är i Uganda. Och här i Uganda hjälper Immanuelkyrkan till att fixa mat på bordet. Här hjälper vi bönder som tycker om att gräva i jorden att få mer mat på bordet. Vi hjälper dem att få större skördar. Och det är bra. Väldigt bra. Ser ni all majs? Massa majs. Majs kan bli popcorn, men framförallt mat på bordet. Bröd, gröt, och så kan man sälja majs på marknaden och få pengar så att barnen kan gå i skolan. Det är bra. Uganda, här hjälper vi till. Du med. Vill du vara med och hjälpa till så kan du ge en gåva till Immanuelkyrkan. Swish-numret kommer här. Annars finns det andra sätt. Gå in på vår hemsida. Hur du kan stötta och hjälpa människor över hela världen, men också här i Malmö. Barn också. Nämen, hej och välkommen. Jag heter Fredrik. Och jag heter Niklas. Och vi vill bara informera dig om att på tisdag den 16 februari, det vill säga tisdag nästa vecka, då klockan 18.30 ska vi ha ett informationsmöte för dig som är medlem. Och då kommer vi gå igenom en del saker om våran fastighet. Ja, det ska vi göra. Därför som du redan har fått information om jag hoppas att du sett, att det är att vi har nämligen en dialog med Europaportens fastighetsbolag. Som är där vi talar om möjligheten att sälja just den här fastigheten som Immanuelkyrkan är i. Och lite vad det innebär och vad det, hur det ser ut kommer vi informera om det den 16. Mm. Ja, precis. Och då kommer Johan Liljegren vara med. Han är vår ordförande. Och sen så kommer Frida Odbacke vara med. Och du, kommer du vara med? Jag också med. Ja, men visst. Ja. Vilken kväll. Och detta kommer att hållas online. Och du kommer att få ett mejl med en länk så att du bara lätt kan klicka på den och sen så kan du vara med och delta i det här mötet. Så tisdag den 16 klockan 18.30. Då ses vi. Ses vi. Ja, jag vill hälsa till församlingen. Jag har ju haft en väldigt fin dag idag. Många har gratulerat och jag har kommit och fått den här lilla fina blomman ifrån församlingen. Och jag blev så glad. Jag blev lycklig. Jag kände att många som tänker på mig. Och jag önskar er alla Guds välsignelse. Det är underbart att ha en församling och känna en hemhörighet till. Tack. Varje år så brukar Immanuelkyrkan ha en eller ett par gudstjänster där vi berör ämnet pengar. Och genast är det någon av oss, eller kanske en hel del av oss, som skruvar på oss och tycker det här är lite obehagligt, precis som jag har gjort i hela min förberedelse den här veckan. Men vi kommer inte undan att Bibeln pratar en hel del om pengar. Eller kanske snarare vårt förhållningssätt till pengar. Jesus, även i Nya testamentet, pratade en hel del om pengar och vårt sätt att hantera pengar.
Om det här är en viktig fråga för Jesus, då behöver det vara det för oss också. Och därför, om du har hittat in till den här gudstjänsten, så har du hittat till den enda söndagen då vi i år pratar om pengar. Pengar är ett bibliskt ämne. Pengar är ett andligt ämne. Tänk att det står faktiskt mer i Bibeln om pengar än vad det gör om bön. Det står mer i Bibeln om pengar än om himlen. Det står mer om pengar än om kärlek. Pengar har ett högprioriterat rangordning i Bibeln. Men ibland så tror jag att vi kan blanda ihop en del bibelord som handlar om pengar och applicera det på annat. Och även tvärtom, att vi tar vissa bibelord och applicerar det på pengar. Jag kommer vidare till det. Och faktum är att som pastor så får jag en hel del frågor från människor, både som är nya i sin tro, som bara undrar hur gör man som en kristen. Eller kanske indirekt, det kan handla om jobb, det kan handla om bostad, det kan handla om hur man ger till församlingen, hur man ger till människor och så vidare och så vidare. Varför Bibeln pratar så mycket om pengar, det är ju också för att Bibeln och Jesus varnar för rikedomens faror, men berättar också om fattigdomens välsignelser. En knepig liksom förhållningssätt. I Gamla testamentet så finns det tydliga regler, lagar och riktlinjer. I Nya testamentet så är det frihet på ett sätt, men Jesus är också brutalt tydlig om konsekvenserna, särskilt i livet efter detta, när det har med pengar att göra. Och låt mig bara så här från början påminna oss om att oavsett hur du har det, oavsett om du tycker att du just nu är permitterad, om du är arbetslös eller du har svårt att få ihop tillvaron, så bor du och jag i den rikaste delen av världen. Du och jag räknas som de rikaste människorna på det här klotet. Och det var en nyttig utgångspunkt att bära med oss. Och jag vill börja med att läsa från Första Timosebrevet 6. Och där står det så här. Och visst är fromheten en rikedom. Om man kan vara nöjd med det man har. Vi hade ingenting med oss när vi föddes och vi kan inget ta med oss när vi dör. Om vi har mat och kläder, då ska vi vara nöjda. De som vill bli rika råkar ut för många frestelser och faller offer för dåraktiga och skadliga begär och störtar människor i fördärv och undergång. Kärleken till pengar är roten till allt ont. Genom den har många övergett sin tro och vållat sig själva mycket lidande. Bibeln varnar alltså, det står inte pengar är roten till allt ont, utan när pengar får tag i mig på det där osunda sättet, väcker begär, väcker girighet, väcker jag måste ha för att alla andra har, då säger Bibeln att det liksom är så öppna dörr till en fördärv. Och det behöver vi bevaka. Det behöver vi hjälpas åt att skydda oss själva för. Att vi kan leda oss själva i fördärvet. Men vi kan också leda andra i fördärvet. Jag har tänkt på det den här tiden när vi lever i en pandemi. Hur mycket det spelar roll att hur jag hanterar mina pengar påverkar andra. Jag bor med min familj och såklart om jag missköter min ekonomi, då har jag svårt att sätta mat på bordet. Hur jag är medlem och tar mitt lärjungaskap på allvar och ger till församlingen eller inte gör det, påverkar församlingen. Hur jag betalar skatt och är en glad skattegivare i Malmö i Sverige påverkar min stad och min nation. Och nu i de här dagarna så är det inte konstigt att tänka att hur globalt vi hänger ihop allihopa.
Det blir vacciner och de rika roffar åt sig och de fattiga får ingenting. Det finns en klok man som heter John Wesley och han sa så här, han är metodisternas upphovsman. Han sa att den bibliska principen, det är kort och gott, tjäna så mycket du kan, spara så mycket du kan och sen ge bort så mycket du kan. Och det ligger så mycket i hans påstående. Och Bibeln talar mycket om alla de här tre områdena. Men så hur gör vi då? Hur tjänar vi pengar på ett bibliskt sätt? Och hur sparar vi? Hur förvaltar vi på ett kristet sätt? Och hur ger vi? Hur kan vi vara så generösa som Jesus var på ett kristet sätt? Och som ni förstår så skulle vi kunna prata om det här i flera söndagar. Och ta med de här frågorna till era smågrupper och prata om det. Vad går din gräns för vilket jobb jag skulle kunna ta? Vad klarar jag av att spara överhuvudtaget? Hur tänker vi när vi sparar inför framtiden? Det finns olika sätt i Bibeln att tänka kring det. Läs och studera. Och det finns ju någonting att två diken att falla i. Att det är klokt att planera, men samtidigt, hur var det vi läste här om eller för en stund sedan? Vi hade ingenting med oss när vi kom till världen och vi kan ingenting ta med oss när vi dör. Och det gör ju också den som äger mest när han dör vinner. Det faller liksom. Och det vet vi någonstans, men hur hanterar vi det på riktigt? Hur tänker vi kring bibelordet, den som är utan skuld är fri? Innebär det att den som har ett huslån, en billån, egentligen inte är fri? Vad säger Bibeln om skuld? Och när den säger att stå inte i skuld till någon förutom till varandra i kärlek. Och det märkliga är att Gud, han varken vill ha eller behöver dina och mina pengar. Men det han vill, det är att leda dig och mig till en plats där han kan få göra någonting för oss. Jesus och hans lärjungar, eller framförallt lärjungarna, upptäckte både faran med pengar och också att de kan hjälpa. Och de kan hjälpa fattiga, de kan hjälpa andra människor, medmänniskor. De kan underlätta. Och Jesus bad egentligen aldrig en enda gång om pengar för någonting. Och det finns ett uppsjö av både märkliga, spännande och konstiga berättelser i Bibeln. Och vi ska titta på en sån tillsammans. Den är hämtad från Lukas kapitel 16. Hela kapitlet handlar faktiskt om pengar. Men vi ska koncentrera oss på de första 14 verserna. Mycket märklig berättelse. Och redan rubriken avslöjar att den handlar om en oärlig förvaltare. Den handlar om vår hållning till pengar. Den andra delen av kapitlet som inte jag kommer att beröra idag, där är Jesus så där brutalt ärlig. Så fortsätt gärna att studera hela kapitlet efter gudstjänsten eller med din smågrupp. Han pratar om att investera inför framtiden och inför evigheten. Men den här berättelsen som vi ska titta på. Jag tror att predikanter och de som har lyssnat till predikningar, alla är överens om att den är knepig. En slipad skojare, en förvaltare. Han är anställd för att helt ta hand om och sköta sin ägares gods. Men han har blivit påkommen med att han stoppar pengar i sin egen ficka. Det finns många olika människor på det här godset som arrenderar mark och odlar saker på. De får betala hyra för att göra det. Och han alltså, den här förvaltaren, varit oärlig. Och den här ägaren säger att nu vill jag ha en slutredovisning och sen är du uppsagd. Du får inte jobba kvar hos mig. För så här kan det inte gå till.
Men den här förvaltaren, innan han slutar helt och hållet, så får vi följa med hur han tänker. Och han tänker så här, oj, hur ska det bli nu när jag slutar jobba? Gräva orkar jag inte. Och tigga, ja men det skäms jag alldeles för mycket för. Och vem ska ens vilja ta emot mig i sina hem? Och då går han runt till varje arrendator och frågar, hur mycket är du skyldig? Ja, 100 tunnor eller krus med olivolja. Och så skriver han av skulden med 50%. Han halverar skulden till alla de här arrendatorerna. Och det här är så märkligt, för han skriver egentligen av en skuld som han egentligen inte har rätt att göra. Det är inte han som äger, och ändå skriver han av skulden. Och så går han runt och skriver av skulden på varenda en. Det finns de som tror att den här halva delen, det var den här förvaltarens egna provision som han stoppade i fickan, som han nu ger tillbaka. Men det finns också de som tror att även ägaren hade krävt sådana ockerräntor som förvaltaren skulle kräva in. Och att då förvaltaren blir invaggad i ett korrupt system. Och den här ockerräntan, står det i kommentatorerna, den var inte laglig enligt Mose lag. Så den hade gått långt förbi det som var tillåtet i Guds lag. Och det här tänker jag berättelsen vill lära oss, att det är så lätt att falla in i ett korrupt system. Det är så lätt att tänka, om en fuskar min ägare, då kan jag också göra det. Men den här berättelsen, och Jesus, han säger det märkligaste när han återberättar den här berättelsen. Han berömmer förvaltaren för hans slughet. Vad är det som händer med förvaltaren då? Jo, ett par saker. Förvaltaren, kanske för första gången på väldigt länge, plötsligt tänker framåt. Plötsligt så är det inte bara jag här och nu, hur kan jag mätta mina behov? Utan plötsligt så använder han, även om det inte är hans pengar, använder han dem för att bygga på relationer. Bygga på människor. Och han bryr sig plötsligt mer om människor än om pengar. Så det Jesus gör, han pratar alltså om en ohedlig förvaltare som handlade klokt. Inte om en klok förvaltare som handlade rätt. Och så fortsätter Jesus med en uppmaning. Använd den ohederlige mammon, pengar. Mammon är egentligen till och med ditt begär. När pengar har blivit en avgud för dig, så är det mammon. Använd den ohederliga mammon till att skaffa er vänner som välkomnar er in i den eviga boningen. Den dag då mammon sviker. Förstår ni perspektivet här nu? Att använd det som är er givet, även om det är oheligt, för att investera i det som är av evigheten. Att investera bortom graven. Använd det för att investera i människor hellre än i saker. Och så säger Jesus en till mening som på ett sätt är lite så där i förbifarten, men som jag har gått och burit på den här veckan. Han säger så här, den som är ärlig i små saker kommer att vara ärlig när det gäller stora saker. Fuskar man i små saker, då kommer man också att fuska när det gäller stora saker. Jag måste läsa det igen. Den som är ärlig i små saker kommer att vara ärlig när det gäller stora saker. Fuskar man i små saker kommer man att fuska när det gäller stora saker.
Och det här kan man nog applicera på mycket. Och jag tror också att den här meningen är applicerbart både på ägaren och på förvaltaren. I början läste vi om rikedom, att fromhet är en rikedom. På engelska står det så här, godliness, alltså helighet, gudomlighet är en rikedom. Men det finns en nyansskillnad. På svenska står det då, fromheten är en rikedom om man kan vara nöjd med det man har. Och på engelska står det så här, godliness with contentment is a profit. Alltså gudomlighet med förnöjsamhet, det är en vinst. Det är vinsten i Guds rike, och det liksom förändrar hela vårt perspektiv att se saker. Och det här med att vara nöjd, att vara förnöjsam. Jag fick förmånen att åka till Kenya och besöka vårt missionsprojekt. Och man besöker människor som försöker få ordning på sina liv för att överhuvudtaget kunna odla och sälja lite grann på sina odlingsmarker. Att få kunna sätta mat på bordet, kläder på sina barn så att de kan få gå till skolan. Och jag tror aldrig att jag har sett så nöjda barn, så aldrig har jag hört så många bubblande skratt. Och det grep mig när jag var och besökte Kenya. Det här med att vara nöjd. Paulus säger så här att jag har lärt mig att vara nöjd med det jag har. Jag har lärt mig att vara nöjd med det jag har. Och jag tror att det här är en sak vi lär oss. Det är ingenting som bara kommer med, utan vi lär oss att bli nöjda med det jag har. Och jag kommer tillbaka till det bibelstället. Jag ska dela med mig faktiskt en personlig berättelse. För bara några år sedan så drabbades vi i min familj av arbetslöshet. En hel avdelning på min mans jobb avvecklades. Det var en omorganisation och en avdelning stängdes ner. Och det var flera som blev uppsagda då. Och det här ledde till en ganska lång, frustrerad tid för oss som familj. Men jag kommer så väl ihåg att precis i början på den tiden så hade jag lyssnat på en predikan och en undervisning där Gud påminner utifrån Malaki 3. Att kom med tiondet till förrådshuset, och så säger han efter det sen, pröva mig på det här området. Och den här predikanten som jag lyssnade på, hon sa så här, have you ever tried to give yourself out of your problem? Och det där gnagde i mig, provocerade mig också. Har du någonsin provat att ge dig ur ditt problem? Så min man och jag bestämde ganska tidigt då att vi ska ta Guds ord på allvar. Vi bestämde att så länge han var arbetssökande så skulle vi hålla det här med givandet högt. Vi fick inte fuska med det på något sätt. Hur mycket eller hur lite pengar som kom in så skulle vi ge vårt tionde. Viktigare nu än någonsin. Tiden gick och vi lärde oss att anpassa munnen efter matsäcken, som det heter. Och vi blev duktiga på att göra matlådor. Vi hade inköpsstopp och till slut så sålde vi bilen. Den blev så gammal att den började kosta ganska mycket och vi ville inte ha plötsliga utgifter. Mitt i den här perioden så planerade en av våra söner för bröllop. Och det skulle vi också spara ihop till. Och mitt i den här tiden så ställde Gud två unga killar i vår väg som vi inte bara kunde stänga dörren till. Så i vårt hem var vi nu fem vuxna på en pastorslön och en A-kassa. Och i det här så vill jag också säga att Johan och jag, vi aktiverade, kan man säga, ett gäng förbedjare som bad för oss och som bar in i vår situation, men som också vi gav rätten att tala in i vårt liv. Och det gjorde de. Men jag tänker att det får bli en berättelse för en annan gång.
Under flera månader mot slutet så vet jag att vi ställde oss frågan varenda månad. Är det nu vi har kommit till punkten där vi säljer vår lägenhet? Tacksamma över att vi ändå hade en lägenhet att eventuellt kunna sälja. Väl medvetna om att det har inte alla. Men Gud skulle i så fall behöva bli väldigt tydlig med oss. För han var väldigt tydlig med oss när vi fick den lägenheten. Så det var inte bara att jaja, men då säljer vi den då. Och vi uppmuntrade och utmanade varandra med att vi bor ändå i världens bästa land att vara arbetslös i. Och jag ska vara helt ärlig att under den här tiden att upprätthålla tiondegivandet, det var inte alltid enkelt. Det var inte alltid enkelt när man ser att matkontot liksom hjälp. Vad ska vi leva på den här månaden? Ska vi verkligen ge? Men vi höll kvar vid löftet. Eller vi höll kvar vid vår prövning av Herren. I Malaki 3 så säger också Gud. Pröva mig och du ska bli välsignad. Till slut. Under Guds ledning och med människors hjälp i bön så får Johan ett jobb. Och vi kan börja andas ut. Tiden för vår sons bröllop närmar sig. Och eftersom han bor i Småland så behöver vi köpa en bil igen. Och då Johan får jobb så inleds den med en provanställning som så brukligt är. Och nu vågar vi köpa en bil. Två personer eller två olika familjehushåll erbjuder faktiskt oss att få låna pengar till handpenningen utan att vi ens har bett om det. Men vi är lite försiktiga och vi väljer att tacka nej. Men vi bjuder ändå in Gud i vårt köp av bil och upplever att Gud leder oss till den bilen som vi nu äger. När bilen bara är någon vecka gammal så kör vi upp till Vänersborg för att vara med på en konferens, en New Wine-konferens. Och på konferensens sista dag, efter den avslutade samlingen, så kommer ett par fram till Johan och mig. Och de är så glada. De är så glada för våran skull. Och de säger, vi är så glada att ni har fått jobb, men vi är också så glada att se att ni har köpt en bil. Och mannen säger så här, vi har nämligen tänkt och vi skulle ha pratat med er om det innan konferensen men har inte hunnit med det. Vi skulle vilja låna er pengarna för hela bilen. Räntefritt och i en avbetalningstakt som ni klarar av. Och sånt, vi sa till oss själva sen, sånt händer bara i amerikanska filmer. Vi var knockade. Helt ärligt talat av den generositet. Och plötsligt så inser vi att den här välsignelsen som vi har fått smaka lite på genom två andra erbjudanden nu är här fullt ut. Och vi får del av en Guds välsignelse. Och därför blir det faktiskt en övning för oss att säga att vi kan inte säga nej till det här. Vi måste ta emot det som faktiskt Gud ger. Ibland är inte det så enkelt heller. För oss blev det en lydnadshandling att faktiskt säga ja. Det blev viktigt att ta emot. För bara en månad senare, en torsdag kommer jag ihåg att det var, då säger min man så här, imorgon Kim, då går min provanställning över till en fast anställning. Då ska vi fira. Och nästa dag får han veta att han får inte vara kvar. Företaget har överanställt. Och det här blev som en kalldusch över oss. Har vi hört så fel? Har vi uppfattat Gud så fel? Nu var det bara några veckor kvar innan våran son skulle gifta sig. Så vi liksom bara mentalt får bestämma oss för att nu tar vi bröllopet först. Och så får vi oroa oss och anpassa oss. Och om det är så att Gud vill att vi ska lära oss att leva på mindre ytterligare en tid, då får vi göra det. Och vi var beredda att ge upp bilen.
Men tack och lov så tog det kanske 2 veckor den här gången innan Johan hade ytterligare ett nytt jobb. Ett jobb som han faktiskt inte hade fått om han inte först hade varit på den här platsen med provanställningen. Ett jobb med små såna där Guds välsignelse, vi kallar dem för tada moments, Gud moment. Där han gav små tydliga hintar. Jobbet hade ytterligare något bättre lön. Ytterligare den dator som Johan bara själv tycker om. Den favör. Och han blev fast anställd direkt. Och den här tiden var det så gott att veta att tänk att vi är burna av vänner som har lånat oss pengar till en bil som vi inte just nu behöver betala av. Nu kan vi få spara ihop lite grann och sen komma med avbetalningen sen. Idag lever vi i den välsignelsen. Vi lever i fullständig övertygelse med visshet och med erfarenhet om de ord som Paulus skriver. Jag tänker läsa Filipperbrevet 4:10-14. Jag är så glad i Herren över att ni nu äntligen fått tillfälle att visa att ni vill hjälpa mig. Det ville ni tidigare också, men hade inte möjlighet. Det betyder inte att jag tidigare led någon nöd, för jag har lärt mig att vara nöjd med det jag har. Där kom det. Jag har lärt mig att vara nöjd med det jag har. Jag klarar både fattigdom och överflöd, för jag har erfarenhet av båda. Jag vet hur det är att vara mätt. Jag vet hur det är att vara hungrig. Ibland har jag haft för mycket och ibland har jag haft för lite. Men allt klarar jag tack vare honom som ger mig kraft. Allt klarar jag tack vare honom som ger mig kraft. Det är ett av de där bibelorden som vi ofta slänger oss med, men som faktiskt handlar om vårt förhållningssätt till pengar. Allt klarar jag. Jag klarar att leva med lite och jag klarar att leva med mycket. Idag har Johan och jag kommit till en punkt där vi vågar inte annat än att ge minst 1/10. Vi vet nu att vi klarar fattigdom och att leva i överflöd. För vi har erfarenhet av båda. Och det enda jag skulle vilja säga efter det här är att våga prova. Våga utmana Gud på det här. Våga be Gud bli Herre över dina pengar, din ekonomi. Och jag är väldigt medveten om att ge 1/10 är en gammaltestamentlig princip. Och det är en bra riktlinje. Men du kommer aldrig att höra oss från den här predikstolen säga att du måste. Och vi har ingen kontroll på hur mycket någon ger. Några ger mindre, några ger betydligt mer. Det är mellan dig och Gud. Och kanske är det just därför Jesus pratar så mycket om vårt förhållning till pengar. Det som är en fara med 1/10 tänket, att ge 10% av det man tjänar, det är att man lätt luras att tänka att de övriga 90% är mina. Bibeln pratar ofta och tydligt om hur allt tillhör Gud. Att jag är som den där förvaltaren. Jag förvaltar åt en annan ägare. Jag förvaltar där Gud är ägaren. Jag fick faktiskt frågan för ett tag sedan. Att Gud, eller Kim, jag lever bara på bidrag just nu. Jag klarar inte av att ge 1/10. Och jag brukar säga att ja, men ge det du kan och försök komma upp. Fråga Gud vilken nivå du ska ligga på. Men den här personen ställde följdfrågor om 1/10 och hur man ska tänka. Och jag svarade i enlighet med den här versen som vi läste. Den som är ärlig i små saker kommer att vara ärlig i stora saker. Och jag tror att den principen kan appliceras på vårt givande.
Den som lär sig ge, även när man har lite, kommer att fortsätta klara ge när man har mycket. Och den som inte lär sig ge när man har lite, kommer också ha det svårt att ge när man har mycket. Och vet, när du ger, oavsett till vilken församling, det andliga hem där du känner dig hemma, en organisation som gör någonting för andra människor, att då investerar du i evigheten. Du investerar i ett värde bortom graven. Så våga be Gud bli herre över dina pengar. Låt oss be. Herre, vi tackar dig för att du är en sån fantastisk god Gud. Herre, tack för att du tillåter att vi prövar dig på det här området med pengar. Herre, jag ber för alla av oss som på något sätt brottas med hanteringen av pengar, som tycker det är svårt, som tycker det är utmanande, att vi kan lära oss att se och känna igen, vad är korrupt i vårt samhälle? Vad är det vi behöver liksom säga nej, det här går jag inte med på? Vad är det jag behöver hålla heligt och rent i mitt sätt att jobba, i mitt sätt att spara pengar, i mitt sätt att ge pengar? Jag ber om din välsignelse över oss, Herre, på det här området. Jag vill också be över hela vår församling. Jag ber om vår församlingsekonomi, Herre. Och jag ber också att vi kan få pröva dig som församling på det här området. Att vi kan få ta del av den stora välsignelse som du har. I Jesu namn. Amen.
lovsångsteamet för att ni hjälper oss till tillbe Gud. Nu ska vi bön tillsammans. Några olika personer ska leda oss i bön för olika saker. Hej vänner, låt oss be. Herre Jesus, vi kommer inför dig med det vi bär på just nu. Jag tackar dig här för att vi har fått lyssna på till Kim som har predikat just det här med förvaltarskap. Och Herre, du ser hur det hon sagt gör något inom oss. Och Herre, jag ber om att vi ska få se dig för den du är och att vi får se dig hur du har gett först. Och vi får se dig som vår frälsare som har gett sitt liv och att det här med givande och förvaltarskap får vara någonting som får landa inom oss. Utifrån vem du är, Gud. Herre, hjälp oss att tro att du är vår försörjare. Hjälp oss att tro att du har omsorg över oss. Hjälp oss att se din son som har gett allt för oss. Och tack vare det så kan vi se på Jesus och våga tro att vi kan ge utan att behöva bekymra oss allt för mycket om vad som händer i vår vardag och i våra liv och ekonomi och tid. Och Herre, jag ber att du hjälper oss att tro på att vi du älskar glada givare. Att vi kan ge med glädje. Hjälp oss att tro och förtrösta oss på det. Hjälp oss att omvärdera och omprioritera i våra liv. Genom att verkligen se vad som är värdefullt och inte värdefullt. Att kunna hjälpa varandra. Kunna ge utan att känna att vi behöver få någonting tillbaka. Utan att vi kan ge och rikligt av nåd. Precis som du har gett oss. Rikligt av din nåd. Och Herre, du ser att vi alla kämpar som en någon sorts givare. Alla kämpar att ge någonting av oss själva och det vi äger och förvaltar just nu. Men jag tackar dig Herre Jesus för att du vill oss väl, du omsorg över oss och du älskar oss så högt. Och jag ber att det här ska få vara någonting i vår område, i våra liv. Där vi får verkligen få känna att allting kan ske genom din kärlek. Att ingenting är omöjligt. Att vi kan förmå i alla våra omständigheter. Det är det du vet är gott för oss. Så tack Jesus för att du älskar oss. Vi får komma med allting för dig. Och få vara med och bidra till det här givandet som du har börjat med. Hjälp oss i det här. Jesus. Amen. Gud välsigne. Så Susanna. Hej. Det var länge sedan man såg dig. Ja, det var länge sedan. Ja. Vad gör du? Jag jobbar utomlands ganska mycket nu till den. Sen 2 år tillbaka jobbar jag med Läkare utan gränser i Afrika, har jag varit mest. Eller bara. Så att innan jul kom jag hem från Kongo, jag har varit 9 månader. Och nu ska jag till Centralafrikanska republiken. Ja, och vad gör du för någonting där då? Jag jobbar med något som heter Supply. Och då är jag ansvarig för lager, logistik och inköp. Mm. Så att i ett projekt, alla projekt är ju medicinska projekt på något sätt. Mm. Så jag ansvarar med team för att se till att vi har alla mediciner och alla material och alla bilar och all diesel och allt vi behöver för att funka. Mm. Är det något speciellt som du vill att vi ska be för? Dels ena är väl alltid så här, säkerhet. Liksom. Vi jobbar på platser där det är väldigt oroligt. Det är liksom väldigt otryggt ibland. Mm. Just att man kan känna sig trygg och att man känner att vi gör det vi kan för att minimera risken och säkerheten. Mm. Sen är det en av de grejerna jag älskar med att jobba utomlands som jag gör är ju mötet med människor. Alltså att man får möta, få kontakt och få liksom lära känna och komma på pulsen och komma nära folk på ett sätt som man inte gör när man bara åker på semester. Mm. Så det är väl också alltid en ständig bön att man ska möta folk som man får kontakt med och få möte och liksom, gärna i andra kristna också. Mm. Yes. Mm. Får jag be på en gång? Absolut. Mm. Herre, tack för att du är med. Susanna, vi bara ber att du skulle välsigna henne när hon åker iväg till RCA. Tack för att du beskyddat henne på den tiden som har varit. Och vi ber också om välsignelse för den tid som kommer. Herre, låt henne vara i tjänst i ditt rike och kunna få göra nytta, att kunna få hjälpa, att kunna få vara med och stötta människor som annars lever utsatta. Tack Herre för att du vill bara bevara henne när hon reser iväg nu igen. Amen. Tack. Nu är gudstjänsten slut för idag. Du är välkommen till kyrkvika
på online. Finns länken i chatten eller på hemsidan. Tack för idag. Gud välsigne dig. Vi ses nästa vecka.